på galan. Och ni kom idag från Irak? Ja, vi kom idag vid klockan 11 så landade flygplanet. Vi åkte vid 3, ja, eller strax efter 3 på natten från Erbil. Så landade vi i Istanbul, så vi kom idag. Mm. Hur känns det att vara hemma nu då? Det känns väldigt märkligt. Jag pratade lite med Daniella, för hon var också lite borta tyckte vi. Båda är ungefär som att vi är här, fast vi fortfarande står på den här grusade planen där alla tälten var i flyktinglägren. Man är på två ställen samtidigt. För ert uppdrag var ju att besöka ett flyktingläger i Irak och hjälpa till där då under 5 dagar. Ja, ja. Vad var känslan när du fick det här uppdraget? Jag blev ju lite förvånad men jätteglad. På något sätt kände jag att det är ju det som... Alltså alla de här uppdragen är ju både roliga och viktiga för världens barn. Men där kände jag att där blir det ju ännu viktigare att visa de här flyktinglägena. Visa hur pengarna som används, som kommer in på världens barn, vad de kommer användas till för att göra situationen bättre för framförallt barnen där nere. Så att, och vi fick ju verkligen se att det hade förbättrat sig. De hade fått skola, de hade fått områden som var då barnsäkra områden där barnen skulle få vara. De hade fått fotbollsplaner, lekplatser. Men det är absolut ett av de viktigaste uppdragen, håller vi verkligen med om. Men det måste också vara det tyngsta lite och se allt det här med egna ögon. Ja, men det blir det ju. Det är först nu som jag förstår. Jag har ju sett mycket bilder på tältläger, flyktingläger. Men man förstår ju inte förrän man är på plats. När du kom till platsen, vad var det första ni fick se? Det första var ju tältläger. Fast det är ju ändå ganska organiserade tältläger. Det är ju inte de här tältlägerna som man har direkt efter den händelse. De här katastrofområdena där det bara är tält som sticker upp överallt. Hipp som happ. Utan de här är ju ändå ganska organiserade. Så de har till exempel sanitetsförutsättningar för varje familj. De har ett litet kök som också är byggt för dem. Och sen så bor de då i tält som FN har gett dem. Så att det är ganska bra ordnat. Men ändå så vet jag, för på morgonen sen så var det ju en översvämning i det här läget. Och då var det en tredjedel av läget bara sveptes bort. Så att barnen blev uppryckta mitt i natten. Det bara öste in. Tälten bara slets iväg. Och de få grejerna som de hade, de försvann. Så en flicka vi pratade med, hon sa, nej, nu hade hon inget. Förut hade hon någon grej kvar hemifrån, men nu var de borta, alltihopa. Vad tänkte ni då när det här hände? Ja, jag är ledsen. Alltså, man känner ju liksom den här, ska det vara så här? Alltså det är ju folk som växer upp ska inte behöva genomgå sånt här, utan de ska få gå i skolan, de ska få leka, de ska få vara barn precis som de är här. De ska få de bästa förutsättningarna att få lyckas med livet, få gå igenom sina drömmar, bli vad de vill. Det var ju några som ville bli läkare och advokater. Jag hoppas att de kan bli det, men jag vet inte. Ja, för det är ju ganska mycket som händer runt om i världen nu och det är ganska oroligt. Så det känns ju lite som att det är lite omöjligt uppdrag på något vis. Vad var dina känslor när du var där? Kände du att, ja, men jag tror att galan kommer rädda de här barnen? Rädda vet jag inte om de kommer göra, men det kommer ändå underlätta. Förhoppningsvis så kommer det rädda ett par stycken av dem. Det är väl det jag hoppas på, verkligen. Och sen måste man ju också säga det att från början så hade de ju nästan ingenting. Det är flera barn som inte har gått i skola på väldigt länge. Och nu har man fått igång skolverksamheten. Och det här var lite av en nyhet också Rädda Barnen har. Att man ska undervisa även om läget är väldigt svårt. Även om flyktingläget kanske inte finns kvar så länge, så ska man ändå försöka undervisa barnen. De ska inte få göra som på många andra ställen, att de ska hjälpa till med försörjningen. Det finns så mycket barnarbete. De försöker jobba med att barn ska inte arbeta, barn ska gå i skola. Barn ska få vara barn liksom. Och framförallt, de ska inte gifta sig tidigt. Många flickor i de här länderna kanske gifter sig vid 12, 13, 14 års åldern. Och det har ju inte egentligen någonting för att vara elakt från familjens sida, utan det är snarare så att de kan inte ta hand om sin flicka. Och då försöker de hitta ett annat sätt att kanske hjälpa den här flickan. Hjälpa. Att någon annan ser efter dem. Att någon annan tar hand om dem. Och sen kanske det är ett dåligt sätt att ta hand om dem. Men då får de ändå en trygghet på något sätt. Vad är din största lärdom från den här resan? Ja, min största lärdom är att det är väldigt svårt att egentligen säga. De här flyktingarna
Vad jag inte visste var att det här är ofta inte första lägret, utan de har ofta flytt från en stad till 20 minuter bort, kanske bara får se vad händer nu. Kommer mitt hus vara kvar? Kommer bilen vara kvar? Så väntar de kanske hos någon släkting. Och sen inser de, nej, det kommer inte ske. Och nu kommer kriget till oss. Då får de fly kanske 2 timmar bort. Och så stannar de kvar och väntar. Så får de fly kanske 4 timmar bort och sen 8 timmar bort. Och så väntar de till exempel på vad händer med mina släktingar, vad händer med mina kompisar, vad händer med mina andra med sakerna som vi har och besparingarna. Och så inser de att allting bara försvinner. Så det läget som de har nu, det är det de har. Det är deras nya hem. De har ingenting. Och det är ont när man vet att det är en ständig flykt som lever i hela tiden. Ja. Jag ser att du blir rörd. Ja, det. Men det här galan är ju för något gott och vi hoppas ju få hjälpa dem på plats också. Jo, men absolut. Det är jätteviktigt att hjälpa dem på plats också. Vi hjälper dem på alla plan vi kan.